Första heatet, ny i vattnet och direktfinal är detta. 800 meter frisim, det innebär att vi simmar fyra stycken hit här nu på förmiddagen. Blandade åldrar och sen i eftermiddag så väntade ett final hit i klassen 15 år yngre och ett i åldersklassen 16-17 år. Så i det andra heatet här kan vi presentera följande som är med och slåss om medaljerna senare i eftermiddag. Oskar Hängmägi från Jönköping bana 1, Erik Hansson Väsby bana 2, Johan Ekengren Sundsvall bana 3, Gustav Hansson från Helsingborg bana 4, Johan Ljunggren från Uppsala bana 5, bana nummer 6, Filip Borgström Njurunda bana 7, Gabriel Henkel från Skuru och bana 8, Linus Andersson ifrån Karlstad. Vill påminna igen att nu till sista grenen som vi precis fick se 200 meter ryggsim vill vi gärna att ni lämnar in era strykningar så snart som möjligt så att vi kan fylla upp alla 8 finalplatser. Vet ni mer att era simmorskor ligger på en 9:e plats, se till att ni har lämnat ett telefonnummer och kontaktuppgifter i tävlingsbyrån om det är så att det skulle bli aktuellt senare att ta de här 8:e platserna. Men än så länge har vi 8 tjejer som är redo. Har ni strykningar att lämna, gör det så snart som möjligt här uppe direkt i sekretariatet. Första hundringen i det första heatet 800 meter frisim har nu vänt. Och då ser vi att snabbast ut var David Albringer från Karlstad, 1:03,99. Vi är alldeles strax på väg upp emot passering 200 meter. David Albringer med en anmälningstid i 50 bana på 9:47 och 24 ska vi bevaka allt eftersom tiden går. Vi tittar även på övriga simmar givetvis. Vi har en andra plats just nu för Anton Jansson, Ystad, 2:35 och 2:23,62 för Stockholmspolisens David Stålmark på en tredje plats. Vi hade en 11:99 på hundringen för David. Vi ska titta lite så småningom på lite trendsiffror. Vi är på väg upp emot 300 meters passering så smått. Ligger man och fightas på 1:12 så är man ju nere mot 9:36. Och vi hade ju 9:47 som anmälningstid. Så att än så länge så ser det ut som att det kan putsas rejält på personbästa. 300 meters passering. David Albringer 3:28,74. 9:15 någonstans pekar tiderna ner emot. Och vi hade en vändning på 300-ringen för Anton Jansson på 3:37,34 och 3:40,26. Då är man trea och är från Stockholmspolisen och heter David Stålmark. 3 sekunder alltså ungefär mellan Anton och David. Se om David kan lägga på en rökare lite senare under loppet och ta sig i fatt Anton. Differensen mellan Anton och David är nog lite för stor för att tänka sig att de ska äta sig i fatt. Det skilde vid 350 meters passeringen en 9 sekunder drygt. Och är med tanke på hur 50-tiderna ser ut i ökande karaktär. 1:12,76. Tid mot 9:30. 9:40 någonstans. Det går lite långsammare just nu. Nu är vi nere på 1:13,53 på hundringen.
Då fick vi en strykning till finalen 200 meter ryggsim, vilket innebär att Camelia Garadinaska från Mölndal tar den åttonde platsen som just nu är öppen. Och vi skulle vilja ett klartecken ifrån Mölndal om Camelia vill simma i kvällens final. Finalplats 200 meter ryggsim går till Camelia Garadinaska från Mölndal. Klartecken upp till sekretariatet, tack. Och då har vi haft 450 meters passering då för David Larbrägger och alldeles strax också för Anton Jansson. Differensen mellan killarna är 10 sekunder och ökandes. Vi har en hundringstid för David på 1:13:53. För Anton så ligger vi på 1:14:54 denna hundringen och David Stålmark ligger på 1:17:31. På sin hundring, så där ungefär har vi tempot i loppet just nu. 500 meters passering, 5:56:04. Och vi kommer peka ner mot dryga 9:30, 9:32 kanske. Och då har vi ju 9:47:24 att snegla på som är tiden för David Albringer. .47:24 var alltså Davids personbästa och som slogs här i denna bassäng på Filbyte Cup för någon månad sedan. Alltså ett färskt rekord och det är vi på jakt att försöka slå då igen, och David och övriga killar är strax på väg upp emot 600 meters passering. På 7:09:84. Då ligger vi någonstans på 9:33:34 i målgångstid ungefär. Så att det här ska nog gå vägen. Anton Jansson vänder efter 600-ringen på 7:23:11. Pekar mot tiden ner mot 9:50 höga någonstans. 9:55 kanske. Och David Stålmark vänder efter 600-ringen på 7:31:89. Och då är vi väl uppe på tider på 9:55, upp mot 10 minuter ungefär. I tider. Då vill vi ännu en gång meddela att vi har en finalplats, 200 meter ryggsim för tjejerna. Och denna plats går till Camelia Garadinaska från Mölndal. Vi skulle vilja ha en ledare från Mölndal upp till sekretariatet med besked om Camelia vill simma i kvällens tävling. Och där hör vi visselpipan för att kunna att David har hundringen kvar. 8:23:59 vid 700-ringen. 1:13:75. Det pekar tid ner mot 9:35. Filbyter tiden som David slog sitt personbästa på, 9:47:24. Lär ju alltså ryka med dryga 10 sekunder alldeles säkert i solgasset här på Tinnis. Samma bassäng alltså som David slog sitt rekord i tidigare för någon månad sedan. En 13:75 på sista hundringen, 36:90 på 50:an. Så han har legat väldigt jämnt, David, under de senaste 300-400 metrarna i sitt tempo. Tid just nu 9:20. Vi ska alltså försöka nafsa på 9:47:24. Det gör vi alldeles galant med dryga 10 som vi sa. 9:35:48 är nytt personligt rekord. Vi grattar David till en fin 800-ring i detta första av 6 stycken hit. Och alldeles strax så har vi målgång även för övriga killar. Anton Jansson 9:16:38.
Där har vi tiden. Anton Jansson 9:52.46. Så ska det vara. 9:52.46 och vi har målgång även för David Stålmark från Stockholmspolisen 10:01.02. Då har vi killarna in och vi är klart för hit nummer två.